Jag ska lösa den här och då tänkte jag använda samma träddiagram som jag använde i uppgiften innan. Jag har bara tagit bort sannolikheterna. När Said lägger straffkast i basket är sannolikheten att han gör poäng 0,8. Alltså att han träffar. Och i en match så lägger Said två stycken straffkast. Jag ska rita ett trädiagram och bestäm sannolikheten att han gör mål i båda kasten. Och då träffar han då träff första gången och träff andra gången. Och Sannolikheten att han träffar och gör mål är alltså 0,8. Och Det andra som kan hända är att han missar och bommar. Och om sannolikheten för träff är 0,8 så måste sannolikheten för bom vara 0,2 för tillsammans ska det här bli 1. Och så Sen blir det likadant nästa gång. 0,8. 0,2. 0,8. 0,2 Sådär, då har jag gjort mitt trädiagram. Så i A då, då ska vi ta och skriva A här. Då ska jag räkna sannolikheten för poäng i båda kasten. Så vi skriver då träffar båda. Eller gör mål båda gångerna. Eller vi skriver två mål kanske blir bättre. Två gånger poäng eller så här poäng. Poäng. Så kanske det blir bäst. Och så tittar vi då sannolikheten. Då ska vi gå längs det här trädiagrammet. diagrammet. Först så träffar han och gör mål. Sen så träffar han igen och gör mål. Sådär. Så då får vi sannolikheten till 0,8 gånger 0,8. Lika med 0,64. Så Sannolikheten för mål båda gångerna är 0,64.